Hallå där ute. Välkomna tillbaka till succébloggen. Nu är det comeback-dags. Vi har haft uppehåll här ett tag som många av er beklagat sig över. Det är många som har skrivit till mig och varit upprörda och sådär. Det är helt okej. Okay. Det tycker jag är kul. Det är roligt att bli påmind och att ni är engagerade och sådär. Men nu i alla fall är vi tillbaks. Nu rullar kameran och det här kommer bli en succévloggs-comeback med stormsteg. Det vågar jag påstå. Jag är hemma hos mig just nu. Det är mitt i natten. Klockan har nyligen passerat varje timme. Jag har inte sovit en sekund i natt. Och det kan ju verka underligt. Men inte om man har ett plan att hinna med. Alldeles strax ska jag ut till flygbussen här, hoppa på den och dra till Arlanda. Möta upp grabbarna och sen så blir det en sväng i världen. Det kommer bli ett rejält äventyr och det kommer bli rätt många sådana här vloggar också. Första stoppet på resan blir New York och jag har aldrig varit där. Jag tror det blir askul. Sen får vi se vad det blir. Här är min väska. Där. Den är inte så jävla snygg. Men den är väldigt stor. Jag fick låna den av mamma. Och jag lånade den för att jag behövde få plats med en liten överraskning som jag har till grabbarna. Jag tror att de kommer bli jätteglada. Så ni får se den när de får se den. Så får vi reaktionerna där också. Men det blir nog i nästa vlogg. Det kommer ju några, som sagt. Men fan vad kul alltså. Rulla lite kamera igen. Jag har saknat det. Väldigt kul att ha det på plats nu. Vi ses på flygbussen. Jag måste organisera mig lite här nu så att jag inte glömmer någonting. Och så, ja, fan vad bra. Vi ses på flygbussen. Tja! Sådär, jag hann med flygbussen här. Jag sitter och blickar ut över en härlig oktobermorgon. Snart är jag på Arlanda. Jag ska träffa grabbarna där. Det är upplagt för succé det här, det måste jag säga. En grej jag inte fick med där i introt, det är ju att det här är vlogg nummer 50. 50 stycken vloggar har vi gjort. Det är ganska otroligt faktiskt. Jag trodde inte vi skulle fixa 10 eller 15 ens. Det här markerar starten på ja, men nya säsongen kan man säga av vloggar. Det kommer bli lite bättre än de gamla, det tror jag. Det kommer vara lite högre växel, lite högre tempo, lite fetare grejer liksom. Ursäkta, så där kan man inte säga. Det är väldigt tantigt. En till grej som jag måste få avklarat här. Ni kanske undrar varför jag sitter och har på mig keps här. Det vi gjorde ju den här profilvideon. Jag vill bli en profil. I den så fixade vi såna här roliga frisyrer, vet, som alla profiler har. Och det var ju roligt, bra för videon och sådär. Men inte det lättaste att ta sig ur, så att säga. Så både, ja, alla vi tre, jag, Johan och Krille, ser för jävliga ut i håret. Och ja, de får visa sen, men jag kan visa hur det ligger till. Oh shit, frisyr! Det här är alltså efter att jag har växt ut två veckor typ. Jag försökte klippa kort för att det skulle försvinna, all den här färgningen. Men det är typ lite kvar ändå. Och det här är situationen just nu. Det här är den bittra sanningen. Ni ser hur jag har det nu för tiden. Det kommer bli caps i... Men jag tänker kanske en månad till, sen borde det vara ganska lugnt. På plats här nu, dags att hitta boysen. Sådär, nu är väskan incheckad. Jag har ju med mig en liten överraskning där som sagt. Så väskan blev 3 kilo för tung med överraskningen. Det är rätt sjukt, men nu ska jag hitta grabbarna. Ja, men tjenare killar. Ja, Tor. Tjenare boys. Vi har missat flygplanet. Ingen kö nu heller. Hur känns nya utrustningen? Det är alltså en ny kamera, det har jag glömt att säga. Den känns jävligt bra. Jag får in er kristallklart. Otrolig skärpa. Snacka inte så mycket, vi ska in på Victoria's Secret. Hörru, grabbar, det är vlogg comeback. Vlogg nummer 50. 50 mäktigt. Jubileumsvloggen. Men du, här är securities. Ja. Du får ta bort. Här ska du gå. Kids track. Ta bort kameran nu, stäng av kameran. Ja, det är security. Nej, sorry. Yes.
genom securityn. Äntligen. Sådär då boys, nu är vi inne. Det här är min favoritdel av flygplatsen, tax-free. Köpa riktigt mycket parfym. Ja, det är bra. En grej som är lite trist när man ska flyga långt så här, det är att man måste vara här så långt innan. Och sen ibland går det asfort som det gick nu. Så nu har vi typ två timmar. Mer tid, mer bärs. Nu ska vi gå äta. Tänkte vi på O'Larrys. Om jag känner dig rätt så stannar du till på Victoria's Secret en snabbis också. Men, O'Larrys eller O'Larrys? Nej, det är faktiskt O'Larrys. O'Larrys. Ja, jag har aldrig sagt O'Larrys. Jag tänkte att det är Larry Bird på bilderna då. Vill jag säga sånt. Åh, fan, jag får köpa sådana. Det är en bra idé faktiskt. Det är bra. Nej, jag tog bara en Pepsi Max. Vänta. Vill du stanna hemma eller? Hur är det? Grabbar. Vi ska till Amerika. Tor. Ja. Nej, jag visste inte att det var... Ska du dricka läsk på honom? Jag visste inte att det var så viktigt för er med alkohol. Jag visste inte att det var liksom det som gjorde oss vänner. Skål, boys. Amerika. Lite burgare på det. Nice. Vad är det för burgare? Det här är Boston Celtic Burger. Men skillnaden i staterna. Ja. Min mästare. Ja, de är bra. Det här är lite skillnad mellan oss också. Att här kör ni bärs och burgare. Ja, lite mer hälsosamt. Fish and chips. Fisk. Omega 3. Är det Omega 3 tog. Uh-huh. Omega 3. Uh-huh. Nej, men de är borta i staterna. Du hittar inte bättre. De gör dem på ett helt annat sätt. De hittar inte bättre hamburgare. De gör det på ett helt annat sätt. Så är det. En sak som är sant med burgare i staterna också. Det här. Det är dubbelt så stort. Ja. King size. Mm. Du vet, köper du läsk på till exempel McDonald's får du titta storlek. Exakt. Exakt. Sen på alla restauranger i USA är ju buffé också. Så det får ju bara fylla på. Mm. Sen finns det pizza överallt. Ja. Och sen har du ju sport-tv på. Ja, exakt. Varenda jävla. Det är senaste matchen. Senaste matchen. Nu är det upp till bevis. Jag har redan uppdaterat publiken här. Visa fribborna. Jag har redan visat min fribba. Så nu ska de få se era. Får se. Oh shit, frisyr. Okej, okay, här är vi Johan. Oh shit, frisyr. Och här är vi Kribbe. Men nu har det ändå växt ut lite. Ja. Kan inte du vinkla upp den där? Jag vill se hur det ser ut. Alltså det var ju värre. Ja, man ser det blonda. Jag har förresten en otrolig jävla... Det här är inte en finne utan jag har rivit sönder en gammal finne. Det är inte en finne längre. Okej. Men jag har haft en film. Ja, men nu har ni det i bild här, ni som kollar. Kommentera den som har sämst fribba just nu. Men mamma sa att jag såg ut lite som en modell. Nej, men här, Krille, jag måste säga det i bilden här nu. Jag tycker inte vi ser så jävla illa ut. Det är ju färgen. Man får beställa någon gång. Aj, Johan. Det är inte... Nu börjar det. Grabbar, det var det här jag snackade om innan. Ja, Johan. Nu börjar det. Johan har problem. Allvarliga problem. Ja. Nej, vi får köra en... Går någon gång? När vi kommer fram får vi köra en intervention, tycker jag. Sätter Johan på en stol i mitten, i en cirkel runt. Säger vi hur det här beteendet påverkar oss. Det bästa med flygplatser är att man får springa in här och ta en liten pocket med sig. Det här är perfekt. Perfekt snabbstöd. Körde jag en nya här. Det är den samma. Kör väl alltså. Här är nya Män som hatar kvinnor-serien. Det är Millennium universumet. Det är bara en sån pil på. Snabbt för fort. Såg du vem det var, Tor? Vem då? Fick du en till? Fick du inte en kungen där borta? På riktigt, fick du inte någon? Vem är det? Kolla. Nu står han där med någon nackkudde. Nackkudde. Det här krill och prylar. Det är...
Ja, det... Skulle man ju vilja vara utåt. Jag skiter den där. Körde du ingen nackkudde? Nej, men vet du varför? Jag har en lösning. Vadå? Kostar fan 350 spänn. Vet du vad jag gör istället? Nej. Sömntablett. Ja. Ah. Ska jag också göra. Jag trodde du skulle luta huvudet mot väskan. Vilken dålig lösning. Nej. Uff, en till. Nej. Har du med i passet? Johan, Johan slutar alltså aldrig snabbt. Slutar aldrig. Kommer ihåg från förra året. Krille sa till dig. De kan tro på ting ISIS. Mm, jo, det är sant. Sant. Nej, det skulle vara Krille de tror det i så fall. Därför jag klippt skägget. Oh, vissa får gå in och klä av sig på riktigt. Nej. Jo, de är inte där. Och så måste de visa jävlar. Stå in fingrar. Grabbar, det är inte bra att rulla kameran här. Inte bra. Jag vill bra. Inte ha fingrar här så. Slappna av nu, boys. Slappna av nu, boys. Rätt upp i röret. Rätt upp i hugget. Rätt upp i ändtarm. Sen brukar de vrida om så här. Vänta. Lägg ner. Kom, kör. Så här funkar det då. Går man innanför de här jävla staketen här. Repa. Då är man i USA. Och då gäller det USA, eller? Jaha. Okej, okay. Krille är nästan... Om du inte stänger av kameran redan nu så kan jag säga att går över det staketet. Då blir du av med kameran. Nu får du lugna ner på riktigt. Ja, det kanske stämmer det Johan sa där med amerikanska regler. För du fick ju... Kom i säkerhetsvakten fram och sa att jag var tvungen att radera klippet som jag precis filmade. Och vet du vad det innebär? Safety first. Ja. Ni hade rätt, kanske. Det måste bli något fel här. Ursäkta. Vi har first class. Det här är betalat 35 000 kronor för varje biljett. Det är ekonomi. Ja, det är 12. För det här kände dricks. 12 timmar på flygplanet som inte luktar bajs i munnen. Förstår du tog? Förstår du? Jag vill hoppas att ni har funnit det rätt rätt ombord och att vi kan bjuda på ett riktigt behagligt business. Good afternoon, ladies and gentlemen, boys and girls. My name is Niklas Johansson, captain aboard. Den allvarliga sidan av det här. Det är skandal av SAS. Det ska bli fel. Det är skandal av SAS att vi bokar biljetter. Och så säger de så här. Eftersom ni är de rikaste får ni ändå... Det gör inget för er så mycket. Så ni får gå bak. Och sitta med fackelappen. Klipp. Jag bara säger att det här är typiskt då. Flyger. Nu har Krille tagit min. Ja. Men vet jag har tagit som, min ena. Ja, men vet du vad som gäller på flygplan? Först är kvar. Nej, det gäller inte. Det gäller att du måste spänna fast det. Okej, nu lyfter flyget där. Så nu behöver vi komma igång här i altituden. Det här är inte bra. Nej, Johan, slappna av. Men Tor, vill du veta en sak? Det bästa med SAS. Wifi på planet. Ja, vet du hur sjukt det är? Kolla mejlen. Vet du hur sjukt det är? Den här jävla maniken väg. Då kör man deras tåg. Så kör man upp den. I den här jävla... Ja, det är häftigt. Nu efter en lång flight börjar vi faktiskt närma oss. Det är inte så långt kvar alls. Man kan se här på kartan. Oj. Vad har hänt? Jag har 30 minuter kvar. Grabbarna har fått lite röst här. Fått lite röst. Ja, vi är stolta. Stolta över resan. Ja, det är rätt. Här kan man se på kartan att det är... Nej, det är inte så långt kvar. Fan, det ser sådär en 30 min. Så. Där. 37 min. 37. Mm. 37 min. Ja, grabbarna här har ju slaggat större delen av resan. Jag har sovit lite grann.
tycker det har varit en bra flight. Har du något ni vill tillägga? Ja, för ni vet om ni säger något bra, kanske vi får nästa flyg gratis. Om nu från SAS kollar, kan vi få VIP nästa gång kanske? Ja. Så vi hade köpt egentligen, så blir det fel. Ja. Okej, nu har vi landat och överlevt här precis. Och kontrollerna här i flygplatserna i USA, det är lite hårdare än i Sverige kan man säga. Så här är det riktigt, det är Donald Trump-grejer. Så det, kameran kommer vara i väskan. Men så nu plockar jag ner den här och så kör vi, ses vi i New York City. All right, nu har vi kommit av flyget här. Väntar på taxi, så Johan är inne och riggar lite. Men vi tagit oss igenom tullen, fått bagaget. Det är ett jävla tryck i solen. Men nu närmar vi oss. Boom! Sådär ja, grabbar! Oh my god, shit! Hey, turn off the camera, it's very heavy. Det är en vild, rafflande scener direkt här. Så nu är vi i taxin och på väg. Åh, ska vi ta en liten sån här nockskål då, grabbar? Skål, grabbar. Nej, vi tog oss igenom tullen och allting. Det gick bra. Johan höll ju på att skäbbla till den. Han började snacka politik med vakten. Ja, det var inte bra. Snackade om presidenten. Nej, men jag tycker att Trump gör ett kast. Jag tror du tänkte hylla först. Nej, men Trump, han är helt okej. Ja, han är. Nej, men så nu rullar vi här i taxin och strax är vi framme och då kör vi hela house touren. Det blir asbra. Så där, nu är vi framme. Har du bild eller? Nej, den rullar. Den rullar den här jävla kameran. Nej, men riktigt nice. Riktigt nice. Det här är alltså King Street i Soho. Och nej, det är mysigt litet kvarter. Vi åkte förbi Freedom Tower nyligen. Så det är rätt nära 9/11-händelserna. Det är häftigt att vara på historisk mark så att säga. Nu är vi i lägenheten här. Det är två våningar och det här är den ena. Här har vi lite vardagsrum. Jag tycker det ser riktigt nice ut, för det är bra läge på den här också. Ja, du vet, det är ju Soho. Har du sett Sex and the City, Tom? Ja. Det ser precis ut. Ja, det är och det Sex and the City, kan ni kalla mig för en sak? Mr. Beach. Med Beach. Shit, vilket bra. Jag är ett av de bästa karaktärsnamnen. Pussy Licker. Nej, vad fan. Nej, det här är bra. Ja, lite sovrum, lite badrum här. Jag tycker det ser bra ut. Det är New York style, det är inte riktigt som i LA. I New York är det lite läge kontra kvalitet. Det ingår ju lite i vlogg att visa hur det är att resa. Och det här med Airbnb är ju fantastiskt. Ja. Däremot så är Airbnb mycket svårare i New York. Det är lite dyrare, det är lite färre utbud. Men det är så här man vill bo när man är. Och exakt. Vi pratar om Airbnb nu, vi är inte sponsrade. Det här har vi... Nej, för fan. Det här har jag betalt för själv. Ja, jag har det. Och det här är helt... Jag tycker vi kammade hem riktigt bra. Så just det, vi har ju uteplats här också. Det här är något för dig. Vadå? Det här är bra köksmaterial. Jag kan utföra mästerverk i det här köket. Det är roligt där, det kan vi ju bara säga framför bloggen också. Att så här, standarden utomlands på lägenheter. Ja. Vi bor i ett bra land. Ja, Sverige är bra. Sverige är bra. Det här är ändå sett som... Det här är ju liksom fint. Ja du, den här... Kollar du genom fönstret där ser man ju stan för fan. Ja, får vi inte filma ut där? Gå ut, det är så hot. Jag tycker vi går ner och käkar middag. Ja, det gör vi. Ganska direkt. Det gör vi. Fan, jag orkar inte mer pizza! Nej, det här är bra. Vill ha röst, Tor. Filmas Krille, han har röst. Vadå, inte bra Krille. Bra Krille. Jag orkar inte pizza sen. Bra Krille. All right, det här är då... Och tog vi missade en sak. Vadå? Man har ju sån här telefon här som man kan göra sån här... Come on up! Som gör i Seinfeld. Ah, nice. Porttelefon. Bra kul. Det är bra. Alright, nedervåningen på plats. Här möts vi av en härlig spegel. Det är nice. Här kör vi då Krilles rum. Här är mitt rum. Öppen space. Fint. Fint. Liten master bedroom. Riktigt nice. Riktigt nice. Krille, arbetsyta. Ja. Kan man sitta och klippa vlogg bland annat. All right. Härligt. Så här har vi ju uteplatsen också som vi snackade om. Nice.
Det här är ju wifi. Ja. Ah. Nej, men det är någon slags ventilationssystem. Här har ni en sån här massagestol också. Den där såg skön ut. Och det är gungstol. Och så kan du dra ut den här säkert. Och grabbar, den här ställer jag här. Men jag säger inte. Soft. All right, det är inte mig. Här har vi då min... Åh, jävlar! Grabbar! Kom hit! Jag gissar att jag vet vad okej. Ja, det var det. Jag visste det. Tjena, Hunk! Han är otrolig! Han är otrolig! Didi Hunk har anslutit sig till New York-svängen. Det är... Fan vad kul! Fan vad kul! Vet du vad det är? Roommates då ser ut som jag visste faktiskt redan om det. Vet du vad Hunk har smsat till mig? Jaha. Han funderar på om han ska bära upp sängen och bo... Ja, ah, och köra i vardagsrummet. Så kan man göra. Tor, då blir det vi två här nere. Ja, det är, så kan man göra. Jag tror att Hunk är redo att bära. Ja. Nu har ni två övervåningen. Det är ett bra tillfälle för er två att bonda lite och snacka om grejer och sånt där. Här blir skitbra. Så kör jag och Krippa. Jag och Krippa 1337 på bottom floor. Nu blinkar batteriet här, boys, så ni vet... Jävlar. Fan. Nej. Tor! Mukbang! Nej. Mukbang. Försök inte. Kameran, man kommer höra att det inte var jag. Okej. Nu har vi installerat oss här lite i Soho, New York. Det känns som att det här är starten på något helt, helt jävla fantastiskt, måste jag säga. Nu kommer vi göra så här. Vi kommer stänga av kameran, kalla kväll. Dra iväg och käka lite middag. Det kallar vi inte kväll, vi drar till Times Square. Ja, vi får se. Men vi ska dra och käka lite middag i alla fall. Få ge oss något. Men först, grabbar, tänkte jag bara nämna för er att jag har ju med mig en liten överraskning till er. Och det här är en riktigt bra surprise faktiskt. Och jag tänker låta er hänga vidare lite tills nästa vlogg. Men jag kan ge er ledtrådar, får ni gissa när vi börjar filma nästa vlogg. Det har med hockey att göra och EA Sports. Vadå, är det? Ja, kan vara en slutsats som kan vara riktig, vi får se. EA Sports är med det? Okay. Nej, det är allt jag säger. Får vi se vad det blir. Fan vad bra. Får vi se vad det blir. Och hörni, det här vill jag få med här också. Förra gången när vi var här i USA och filmade vloggar så kom det massvis med grymma tips på saker som vi gjorde och filmade och sånt där. Så vi kör det upplägget nu också. Vi kommer vara här ett tag. Så ös på med massa goda råd och sånt där. Och så gör vi dem. Får jag säga en sak också? Ja. Väldigt många tjatar ju att vi har vloggat lite för lite. Ja, nu är vi tillbaka. Men nu behöver vi också lite motivation här. Mm. Så tryck på den där jävla tummen. Ja, likea nu för fan. Det har varit för dåligt. Och kommentera något. Aj, det lyser rött där uppe. Ja, virus det kommer inte annars. Tror det hamnar om i den här jävla världen tyvärr. Exakt. Vi försöker undvika att tvinga hjälp, på. Hjälp oss, hjälp till nu. Men hjälp det, till det är ju business. Vi får bara en sak till. Vi har släppt en låt sen sist. Ja, jag den nämnt kan vi lägga här sen. Jag har nämnt den. Spana in den om ni har missat den. Den är... Och ju mer wow, den tummar upp så kan vi göra mer såna här grejer. Ja, gör det. Tumma upp nu. Skitbra. Tack för idag. Vi ses i nästa vlogg och då börjar det på allvar. Då börjar det på allvar. Då börjar det på riktigt. Tja då! Tja! Hejdå!